Efter den här inledningen så berättar jag med allvar i rösten om vad Uppdrag granskning ska handla om. Vi börjar reportaget med en bild på mig själv när jag sitter på redaktionen och gräver. För att verkligen visa hur mycket research jag gjort tar jag upp den här pärmen och går ut i bild. För att visualisera min jakt på sanningen ser ni mig sen stå utanför en port där vi svagt får höra vem jag söker. Hallå? För att öka spänningen ytterligare är det just här i reportaget vi reportrar alltid säger. Här skulle historien kunna vara slut. Men det är den inte. Och heller inget Uppdrag granskning utan att dörrar stängs. Hej, det var för Uppdrag granskning. Nej, jag vill inte svara på några frågor. Vill du inte svara? Du, bara en kort fråga bara. Och sen är det dags att träffa en expert som ger oss rätt i våra misstankar. Det är här jag har hjälp av min tjocka pärm med alla dokument. Nej, det här ser inte bra ut. Nej, visst gör det. Jag stannar upp en stund i reportaget och ställer retoriska frågor till mig själv. Kan det här verkligen stämma? Sen är det dags att träffa en ansvarig myndighetsperson som tack och lov måste ställa upp och svara på våra frågor. Det är dags för den mycket viktiga ingrediensen, dålig stämning. Nu är jag tyst i några sekunder för att de ska bli lite osäker och börja tveka. Därefter får vi tag på ett anonymt röstförvrängt vittne som bekräftar hur illa det är. Kan bara bekräfta att det är för jävligt. Så här har det varit i många år. Nu är vi tillbaka med en bild av mig själv där jag sitter på redaktionen. Jag kan inte få någon kommentar. Vi har ju skickat mejl. Det får gärna vara mörkt ute för att visa hur hårt jag jobbar med min granskning. Nu är det äntligen dags för reportagets crescendo. Så här har det varit i många år. Det bästa från reportaget svischar förbi i högt tempo. En kort fråga bara. Hallå på. Strax ska vi få träffa den person vi har granskat och jagat i hela programmet. Och här kommer han. Du, jag har mejlat dig hur mycket som helst nu. I 2 månader och du har inte svar på en enda fråga. Du skämtar nu, Janne. Nej, jag skämtar. Men Janne, det är för jävla program. Program? Du vet inte ens vad jag... Men kom igen, Janne Josefsson, nu. Du måste ju svara på frågorna. Ja, men kom med en fråga då, så ska jag svara på den. Aha. Hur ser ett typiskt UG-reportage ut? Det börjar ungefär så här. Är det så här jävligt? Och så slutar det. Ja, så jävligt var det. Tack så mycket. Ja, okej. Okay. Tack så mycket. Och så avslutar vi reportaget med en allmän drönarbild på en landsväg eller vad som helst. Tack för att ni har tittat.